morgon folket och välkomna till en ny testvideo med Dalmasen. Det är jag, om ni inte visste det redan. Jag och två andra var i Linköping igår och käkade shish kebab. Mycket gött. Kolgrillen i Linköping, ni som vet vart det ligger, ni vet. Sen åkte vi till en orientalisk butik där jag fann de här två. Tyckte väldigt mycket om omslaget på burkarna. Sultan Cola Black Seed. Sen har vi den här. Sultan Black Seed Power. Tycker vi börja med den här vanliga baddan. Eftersom den här har kolasmak så får vi se vad Dalmasens resultat blir. Och just det här ljudet låter väldigt fint. Det var inte mycket kolsyra i den här. Ja, jag vet inte riktigt vad det smakar. Det smakar nästan som lite kolafyllning i den här. Fast det inte skulle vara någon kola. Ja, så god var väl inte, men den går ner i alla fall. Det ska bli kul att prova den här med kolasmak. Hoppas att det inte smakar utan kolasmak. My bad. Jag tycker den här var nära på godast. Den här smakar lite mera cola. Fastän det står power på den här jäken. Och den här smakar inte alls lika mycket cola, men den var lite sämre än den första. Så om jag får välja någon av de här två så blir det den här baddan. Black Seed Sultan Power. Serve cold. Det var allt jag hade från den här gången. Jag köpte även den här t-shirten i Linköping. Som är väldigt fin. En vit och en röd. Perfekt. Vi syns i nästa video.